12.50, förenkla, så vi börjar med A. 2 genom 3i, addera med y, addera med a genom y då. Gemensam nämnare där, minsta, är 3i, så mgn är 3i. Det vill säga, jag måste förlänga den här med 3. Den här med 3. Så är det 2. Adderar med. Det här är 3i nu. Har vi 3i. Adderar med 3. Jag måste multiplicera in. Så har jag 3i. Adderar med 5. Genom 3i. Ska vi ta b. Ser b där. 3 genom i upphöjt till 2. Addera med n genom 4 i. Så mgn är i upphöjt till 2. Får vi i multiplicera med i. 4 i, så får vi 4 multiplicera med i. Som vi har gemensamt där. Så för vår mgn så har vi 4 multiplicera med i. Multiplicera med i. Den här först och den och sen den en gång bara för den. Så får vi 4i upphöjt till 2. Så det vill säga, den här måste jag förlänga med 4. Den här förlänger jag med i. Så får vi 12 addera med i genom 4i upphöjt till 2.